Eftersom vi förlorar alla våra basister till London så har vi premiär för vår nya basist, Lindis. Han är hårdrocksgitarrist i grunden och det är ett krav för att få spela med oss faktiskt. Längst, alltså på höjden och tidsmässigt.
på en trumpet och trumma. Nej. Oh,
så mycket. Kulturarbetare hamnar alltid längst ner på skalan. Tack för att ni kom.